på plan. Plats på plan. Försök nu få fram känslan sen. Ja. Jag simulerar. Jag simulerar. Ja, alltså, ni tror att det gäller alltså också att försöka att vara teknisk. Man måste vara teknisk, man måste kunna markera på distinkt sätt. Så här ungefär. Då går man fram. Där! Någonting ditåt. Varsågod, Rolf.